fram till det vänstra spöket. Ställ dig ansikte mot ansikte med det vänstra spöket på kramavstånd. Hon är klar med det. Gå tillbaka till det spöket hon hälsade på. Börja prata med spöket. Spöket pratar. Locka in hunden. Locka in din hund också. Med hundens namn. Hon är visserligen klar men... Vi ska pissa lite. Nu får du ta det där pillret. Ja, det spelar ingen roll. Hon är klar med bägge. Hon är klar, jätteklar med bägge. Gå och ta av huvudet på det andra spöket. Hon har ingen intresse och hälsa vidare. Och... Så, nu blir du upptagen. Prata med hunden. Hade hon börjat prata? Där hon var. Hon var stod framför. Nej, hon hade inte hunnit börja prata. Var inte så farligt. Att du på framsidan.